Ja, jag vill hälsa alla varmt välkomna till invigningen av Ljusdals Botanpark 2016. Och jag hoppas att ni är glada alla barn, ungdomar och vuxna. Då klipper vi här då. Och det här med betongparken, det började 2010 redan, då vi började få de första påringningarna från allmänhet. Det var både barn och föräldrar och företag som hörde av sig och ställde frågan om det var något på gång i Ljusdal, var skulle man kunna åka skateboard, framförallt var det frågan om då. Man åkte mycket till Bollnäs och till Hudiksvall för att åka, framförallt Bollnäs då då. Och då började vi fundera kring det här. Det var jag och så var det Pelle Färm, fritidschefen, som tyckte att det här var intressant. Så då kallade vi till ett möte. Och jag tror mötet blev först 2011. Då vi bjöd in då för att höra om det fanns ett intresse. Vi bjöd in allmänhet och vi bjöd in politiker. Och det visade sig att det fanns ett intresse. Och efter det så startade Ljusdals Betongparksförening. De startade... Det var ju en killar som gick upp på kommunen och begärde ju en, att de ville ha en park någonstans att åka på. Och så startade de en förening 2011 och så började de ju samla in lite pengar då. De fick en gåva ifrån Odd Fellow på 100 000. Jag heter Thomas Persson, Odd Fellow här i Ljusdal. Och jag heter Janne Fack och var övermästare i den här logen då 2011 när vi hade ett 100-årsjubileum. Och det här var lite speciellt därför att bröderna då i logen hade satt av pengar i 10 år inför det här jubileet. Och när vi kom fram till 2011 då, så kunde vi konstatera att runt halva den här summan som var avsatt för jubileet kunde vi göra en rejäl jubileumsgåva av. Och då var ju frågan hur den skulle se ut och vart den skulle gå. Så att vad som hände då, det var att jag tog kontakt med några bröder som jag hade förtroende för, och det var bland annat Thomas Persson och Stefan Strandell som kom att diskutera det här i andra grupper och kom fram till att en skatepark, det var någonting som ungdomarna i Ljusdal hade behovet av. För tanken var att vi skulle försöka göra någonting bra för ungdomen i Ljusdal med den här jubileumsgåvan. Och sen trappade det väl av lite grann. Christian fick ju liksom, han hade ju 3 jobb och familj, och så att energin gick väl lite neråt, för det hände ju ingenting i kommun. Så kommunen har ju varit väldigt seg på det viset. Det har ju tagit lång tid det här, kan vi tycka. Vi var ju sugna från tjänstemannahåll på att få bygga det här redan 2011. Att vi skulle bli först ut i Hälsingland. I princip med en park, då skulle vi ju varit före Hudiksvall.
Men det fastnade i politiken. Föreningen var duktig. Det var Christian Jonsson då som var ordförande. De jobbade fram jättefint material, informationsfoldrar. Var ute på olika ställen och försökte få fler medlemmar. Och var väldigt aktiva. Men det fastnade delvis i politiken. Att man inte vågade ta ett beslut då, eller det låg inte riktigt rätt i tid för politikens del. Det hade väl börjat pratas lite grann på olika håll om möjligheten att bygga en betongpark i Ljusdal. Och sen det hölls ett möte i kommunhuset med liksom att se intresset för det. Och vi kom fram till att för att kunna finansiera det så behövde det behövdes sökas bidrag och sådär. Att det var ju ingenting kommunen kunde kanske gå in med, men kunde vi få loss pengar på något annat sätt så var det bra. Så därför måste vi liksom starta en förening, och det var ju ingen jättesugen på egentligen, för så är det, alltså så har det alltid varit också, att så fort det ska, när skejtar ska dra ihop någonting, de får det gjort, men det är oftast inte så organiserat, utan det blir, de vill bara åka. Så att det blir inte, men vi var väl tvungna att ta tag i det där liksom, och börja googla och se hur man, det är ingen som hade någon erfarenhet om en förening liksom, utan det var bara att försöka lära sig. 2014 jobbar jag lite med Karina Janars i Ljusdal i centrum. Och då började jag fråga lite om just hur det gick med parken. Och det visste ju inte hon riktigt, så då tog jag kontakt med Christian. Så började vi prata och jag började springa runt och samla in stödmedlemmar. Så att vi fick in lite pengar då. Och sen så satte vi oss ner och diskuterade, och så säger Christian: ja, skulle du kunna tänka dig bli kassör? Nja, så tyckte jag då. Jag menar, pengar och jag liksom, nej, vill inte ta ansvar fullt ut så. Så där, ja, men tills ni har hittat en ny kan jag väl. Ja, ja, men det blir bra det, sa han. Skulle du kunna tänka dig på något annat, säger han då. Ja, vad då, säger jag, skrattar. Ordförande, eller så, jag småskratta. För vi skojar ju liksom. Ja, sa han då. Jaha, sa jag. Ja, men det kan jag väl, sa jag. Då måste vi ju ta ett årsmöte. Och så vart det. Så att på den vägen hamnade jag mitt i smeten. Så att vi satt hemma vid vårat köksbord och hade skrivit ut en massa papper och gick igenom och kollade hur andra stadgar såg ut och sådär. Och så fick vi väl ihop en förening där, en styrelse och så. Och sen började vi väl att bearbeta, liksom få upp ett intresse för en betongpark och presentera det, att det var en bra idé. Och så, och i samma veva så fick vi fram ritningar ifrån Stefan Hauser på hur en park skulle kunna, eller en parkdesign. Och den tog vi med oss ut och skulle visa, men vi insåg ju ganska snabbt att det var ingen som förstod av den här CAD-ritningen hur det skulle se ut. Liksom. Ja, det låter jätteroligt, men vad är det för någonting? Så att då gjorde Stefan 3D-bilderna här som vi kunde få ut, så att man kunde få någon liksom uppfattning om hur det skulle se ut. Men det var fortfarande lite svårt för folk, alltså för har man åkt skateboard så såg man ju på en gång möjligheterna, men det var svårt att kanske förklara hur den skulle se ut, för så fort folk hörde betongpark så tyckte de att det lät ju som det fulaste liksom, betongpark, vad är det för någonting? Så att inför trendmässan här då, som var i borta vid Kärs, så tog vi fram en modell av den för att man skulle kunna se liksom, och titta, där är en trapp och där är en böj och så. Och det började liksom att lossna lite grann. Det var många som kom fram och tyckte att det här blir ju grymt om vi kan få till det här. Och vi har väl hela tiden, vi sa ju det från början också, att vi vill kunna bygga den i etapper, att vi kan
man visste ju att det skulle vara, om man kollar i Hudik eller i Gävle eller sådär, att det finns ett jättestort intresse. Men det var svårt att säga här i Ljusdal hur många som åkte. Och det var en fråga som vi fick hela tiden också, hur många åker skateboard? Jag vet inte riktigt. Det var så trevligt att till och med Odd Fellows storlås, alltså riksorganisationen då, har en fond för, som kallas för humanitära fonden. Och i den fonden så kan logerna söka pengar för speciella ändamål. Bland annat för just sådana här ändamål. Och vi gjorde en ansökan dit och storlogen och den här fonden beviljade då ansökan. Så att vi fick lika mycket pengar därifrån som vad logen kunde skjuta till. Och det innebar alltså att vi hade en jubileumsgåva på 100 000 kronor. Och det är väldigt mycket pengar för den här logen då. Det här är pengar som bara kommer ifrån medlemsavgifter från Odd Fellow-bröderna. Den här gåvan delades sen ut vid en jubileumshögtid som vi hade i november 2011 i Ljusdals kyrka. Under väldigt högtidliga former då. Och då delade vi ut den här gåvan som såg ut så här, som innebar att betongparken fick 100 000 kronor, men att pengarna kunde lyftas först när man hade börjat bygga den och kunna presentera kostnader då som man har haft. Sen var det problem under resans gång då. Det här tog 10 eller 5 år innan betongparken var klar. Och sen hade det gått en par, tre år här, 3 år var det väl, så behövde alltså det göras en ansökan till Allmänna arvsfonden för att skjuta till ytterligare kapital då, för att bygga den här parken. Och att göra den här ansökan, det var ingen som var kapabel till, varken hos oss eller i betongparken. Så att man skulle behöva köpa den här tjänsten, och den tjänsten var ganska dyr. Den skulle kosta, vill jag minnas, 30-40 000 plus moms. De pengarna fanns inte i föreningen och kommunen kunde heller inte skjuta till de här pengarna på grund av något gammalt kommunalt beslut. Så vi var kontaktade då ifrån betongparken då och Ninni Fastén. Och vi tog då ett beslut om att lämna ut hälften av jubileumsgåvan i förskott för att man skulle kunna göra den här ansökan hos Allmänna arvsfonden. Och den ansökan gjordes och beviljades på det kapital som man hade gjort ansökan om. Jag tänkte, men shit, det här kommer inte jag klara av själv. Sitta och göra en hel ansökan själv, det finns ju inte på jordklotet överhuvudtaget, tänkte jag då. Så då pratade jag med en uppe på kommun då, som heter Pelle Färm. Och då fick jag ett namn då, om en konsult som heter Stefan Barenfeld. Så då kontaktade jag han, frågade och fick offert ifrån honom. Och tänkte jag, jaha, okej, det var lite väl häftigt pris. Satt jag och funderade, hur i hela friden ska vi lösa det här? Men herregud, vi har ju fått en gåva av Odd Fellow. Jag kollar med dem då och checkar läget om vi kan få lös lite pengar därifrån då. För det var ju tänkt att det skulle gå till parken, plus att de ska få någonting i parken då, som ett hopp eller ja, vad det nu skulle bli för något. Så då hade vi ett möte med dem och satt och diskuterade, och de tyckte att ja, men det var okej att de la till hälften av pengarna då. Så då fick vi lös 50 000 och resten kunde vi betala själv, för det hade vi ju. Och så satte vi igång. Sen 2011 då, när föreningen hade startat, så började vi titta lite grann på platser. Och vi tittade bland annat på en plats som ligger lite längre västerut än där parken nu faktiskt byggs. Så där började vi skissa på en design. Och då kontaktade jag Stefan Hauser på Place to Ride. För att det var en kille som jag hade hört talas om och som folk i branschen och kollegor på andra orter hade berättat om. Att han var duktig, att han hade ritat parker åt svenska orter tidigare, så att han var van vid vårt klimat och vårt sätt att jobba och så vidare.
och hade goda referenser. Så att jag kontaktade honom och han var jätteintresserad av att rita en skiss på en park i Ljusdal. That's how you say Ljusdal. Ljusdal. I actually never spoke to anybody about this. No, I was really happy. It's an old design. It's from 2011. It was designed in the summer, and then they asked me to do the construction drawings in 2014. So, you know, between then, in those days, I guess I thought of some new stuff and kind of added a few things and the size change of the park. But I guess they didn't really have a location before it got moved. Och det gjorde han och jag visade den för föreningen och vi tittade på platsen och på skissen och fram och tillbaka. Och sen efter ett tag så kom vi fram till att Östernäsparken som då var i begynnelsen, den var inte byggd än, var ett mer intressant ställe just för att man såg att här kommer det hända väldigt mycket andra saker. Och det var värdefullt, tyckte man från föreningens sida. Man ville ha ett centralt läge där det hände andra saker och gärna nära kollektivtrafiken. Och på Östernäs har vi ju ett guldläge med järnvägsstationen precis på andra sidan spåren. Så då bytte vi plats och Stefan fick rita om lite grann. Men egentligen så kan man säga att det som byggs idag, det är väldigt likt den första skissen. För att föreningen och de aktiva åkarna tyckte att det var ett jättebra upplägg. Så sen har det bara förfinats under arbetets gång. Östernäsparken är ju en park som vi har jobbat mycket med nu. Det är ett gammalt sågverksområde som ligger mellan centrum och kyrksjön. Jättefint läge, men som jag har varit helt oanvänt utav allmänheten och har ett ganska dåligt rykte bland de äldre generationerna i Ljusdal. Där har vi jobbat under ett antal år nu med att bygga upp en parkmiljö med både beachvolley och utegym och lekplats och bad. Och det har ju blivit jättelyckat. Så det här är ju liksom grädden på moset nu, att vi får betongparken klar också. Det kommer verkligen finnas någonting för alla där ute. Jätteroligt. Så det här innebar att de här 100 000 kronorna då, initiativet ifrån Odd Fellow-logen, resulterade i då att det idag finns en anläggning nere på Östernäs som har kostat runt 8 miljoner. Och det är vi mycket glada för. Vi är väldigt glada för att vi har varit med och kunnat ta ett initiativ till det här. Och vi vill verkligen önska betongparken all lycka med fortsatt utveckling. Vi ser idag att det är väldigt populärt, mycket ungdomar och barn som är där och åker skate och åker cykel och vad det nu är för någonting man åker på i en betongpark eller skatepark. Och just att det är en betongpark och förhoppningsvis kommer den stå där i många tiotals år framåt, nästan 100. Vi har följt bygget under resans gång och konstaterat att det är väldigt rejält gjort. Med att det är markisolerat in under alla betongytor och att det är ordentligt armerat. Och vi har nog den förhoppningen om att det ska hålla väldigt länge. Mm. Sen har ju inte kommunen byggt betongparken, utan det har ju Ljusdals betongparksförening gjort med hjälp av externa sponsorer. Och den största bidragsgivaren är ju Allmänna arvsfonden. Därefter kommer Ljusdals kommun med ett stort bidrag. Och sen så finns det en hel del andra som också har hjälpt till då och finansierat. Så det är ju viktigt att poängtera att det är inte ett kommunalt bygge. Det är kommunalt delvis finansierat. Men det är Betongparksföreningens projekt. Och så skickar vi iväg den där och tänkte att det här känns lite vanskligt att skicka det per post. Bara för jag menar, det var 12 sidor. Och kostar 58 000. Så det kändes liksom att vi kör A-post. Eller rekommenderat brev. Så gjorde vi det. Och så var det bara att vänta. Sen fick jag ett sms att vi hade fått det vi hade sökt. Och då var det bara att köra igång. Så det har gått fort. Men ändå sakta. Sen hade vi fått en halv offert utav ett bolag
och så hade vi fått hela offerten ifrån Väg och Schakt. Så att då valde vi Väg och Schakt då. Och det här är första gången de bygger en skatepark. Så att de får ju en erfarenhet till. Och de har ju fått jätteberöm för bygget. Ja, Torbjörn Josefsson heter jag. Är arbetsledare på Ljusdals Väg och Schakt. En delägare tillsammans med min bror. Vi varit involverade i det här projektet över att vi fick en förfrågan om att lämna pris på Ljusdals betongpark. Och vi lämnade pris och sen gick det en tid och det var alldeles tyst. Men efter en tid så var finansieringen löst och då var vi kontaktade igen. Och då var vi förmånligast. Så att vi fick anbudet så att säga att utföra den här betongparken. Och det har ju varit ett spännande projekt. Det har ju varit en utmaning för oss. Vi kände oss ju väldigt trygga med just betong. För vi har ju gjort väldigt mycket betongjobb. Och vi har ju både klass 1 och klass 2 behörighet i firman så att säga. Så att betong kände vi oss trygga med. Däremot så var ju som sagt själva konstruktionen är en utmaning i sig då. Men vi åkte runt och tittade lite på betongparker, på andra parker då. Och vi var väl fast beslutna om att det här ska vi försöka i möjligaste mån att utföra själva då. Och ta hjälp av expertis när vi tyckte att så behövdes då. Så har resan varit då. Vi har stått inför utmaningar och prövningar, men det tycker jag att vi har löst. Och vi har ju lärt oss otroligt mycket under resans gång. Svårigheter är det väl jämnt där ju. Det har ju varit väldigt trögt i början. För att fått in pengar så att säga. Den ekonomiska biten har ju varit stor. Den har ju varit extremt stor. För jag menar, få ihop 7 mille på bara ett kick, det är inte lätt kan jag säga. Och sen är det är ju liksom, det är ju ingenting vi har byggt förut, utan det är ju helt nytt för oss då, men som sagt, det har varit otroligt stimulerande och roligt projekt att vara delaktig i. Och vi har ju haft väldigt bra konstruktionsritningar från Stefan Hauser och vi har haft väldigt bra dialog med Ljusdals betongparksförening då. Så det har ju varit bra. När vi har haft frågor så har ju de ju haft svar på det som vi har undrat då. Även samarbetet med kommunen har ju varit jättebra med Emma då. Som har skött kommunens del i projektet. Så att det har fungerat bra. Ungdomarna har ju varit väldigt positiva. De som är intresserade. Vuxna har det varit liksom både och. Vissa liksom, vadå, skatepark, så här. Men andra har ju varit, coolt, häftigt, det händer någonting. Så att det har varit både och. Och sen nu när man väl har börjat byggt och det händer någonting, då har det varit så att vissa av de här som har varit negativa, de har vänt blad. Jag tror vi alla har längtat efter den här parken. Jag tror att den kommer att betyda mer för Ljusdal än vad vi har trott. Det ser vi nu att det finns mycket alltså diskussioner utanför kommunen. Man säger Bollnäs, Hudiksvall, Sundsvall, Gävle. De är jättenyfikna och vill komma hit och provåka för att de har sett skissen och tycker att den ser unik ut och genomtänkt. Så jag tror att Stefan Hauser har gjort ett bra jobb med sin projektering. Så vi hoppas på att det slår väl ut när åkarna väl är på plats i parken också.